Hej, Johan heter jag och här kommer en snabb version av komplexa tal och polynomdivision för matte E. Håll i det, nu går det ändå. Det här med komplexa tal, jo, det definieras, eller vi använder något som kallas för I, den imaginära enheten, för att definiera dem. I kvadrat är lika med minus 1 och det kan man tycka är jättekonstigt, men det är så det är definierat och det visar sig att det fungerar alldeles utmärkt. För att räkna med sådana här tal upptäcker vi att vi behöver två stycken dimensioner. Det räcker inte längre med en tallinje, utan vi måste ha ett talplan på det här viset. Och här kan vi markera alla komplexa tal, heter tal som är både imaginära och reella, har realdel och imaginär del. Och vi kan här längs med den reella axeln markera hur stor realdelen är. Och längs med y-axeln markera hur stor imaginärdelen är. Så här har vi ett tal då som är 3 vanliga tal minus 4 imaginära tal på det viset. Och vi kan beskriva det här talet på några olika sätt. Ett sätt att beskriva de här är med kartesisk form, kallar man det för. Så här, z, man kallar de här talen ofta för z. De komplexa talen kallas ofta, eller betecknar man ofta med z istället för x för att markera att de kan vara komplexa. Man kan skriva som a plus i gånger b. Där A är den reella delen av ett tal och B då är imaginärdelen. Eller I gånger B är det som är det imaginära i det här talet. Fördelen med att skriva i kartesisk form är att det är ganska lätt att förstå det här. Det är lätt att addera, subtrahera och någorlunda lätt att multiplicera sådana här tal. Om man ska dividera däremot så upptäcker man att det blir ganska knöligt. Sådär. Ett annat sätt att skriva komplexa tal är i polär form. Och det är en sorts hybrid som man kan använda. Och för att skriva i polär form, ska vi se, skriver man på det här viset. Z, vårt komplexa tal, är en radie gånger kosinus för en vinkel plus i gånger sinus för en vinkel. Och det kan, vi kan säga, fördelen med det här är att det är lättare att förstå en potensform som vi ska kolla på sen, som egentligen är lite bättre i på många olika sätt. Och det är en bra start för att förstå potensform, men det är egentligen allt som är bra med det här polära. När man tittar på polära tal, eller komplexa tal skrivna i polär form, så tittar man inte på antalet x-steg och y-steg som markerar det här talet i det komplexa talplanet. Utan istället tittar man på vilken vinkel man har och vilket avstånd man har från origo. Jag har markerat lite knasigt egentligen. Egentligen är det bättre att markera den här vinkeln runt här, vad det nu kan vara, 270-någonting grader. Nej, 200, säg. 300 grader kanske. Men det har inte gjort det. Jag har markerat den där istället. Så kan det vara. Radien här, det är vad man kallar för absolutbeloppet av z. Storleken på talet z. Ja, och det är alltså avståndet från origo till talet här i komplexa talplanet. Vinkeln kallar man också för argumentet för z. Och det finns, på de flesta räknare som klarar av komplexa tal så finns det funktioner för att ta fram den här vinkeln rakt av. Så, en tredje, här var det någon intressant krumelur. Jag har inte lagt dit, tror jag. Man kan också skriva komplexa tal i potensform. Ibland kallar den för exponentform också, men potensform är förmodligen mer korrekt. Då ser det ut så här. Z är en radie gånger e upphöjt till i gånger v, den komplexa enheten gånger en vinkel. Det vill säga argumentet för det komplexa talet. Och det kan man tycka ser jättekonstigt ut och det är lite märkligt sådär. Men det är rätt häftigt och det är extremt användbart. Kan lägga märke till att vi kan skriva om det här talet som en enda potens. Om vi skriver om r som e upphöjt till ln r. Då har vi e upphöjt till ln r gånger e upphöjt till i v. Kan lägga ihop exponenterna och då får vi på den här formen. Båda de här två är jättefina och lika bra. Så, bra med potensform är att det är lätt att multiplicera, dividera och ta potenser av komplexa tal. Och det gör att man kan hantera potensekvationer ganska effektivt. Som bonus så kan man hantera differentialekvationer väldigt smidigt. Och det ska vi kolla på senare i kursen. Dåligt med potensform är att addition och subtraktion blir jättejobbigt. Och sen är potensform lite knepigare att greppa än kartesisk form till exempel. Och kanske lite knepigare än en polär form också. Så. Om man har de här tre olika formerna att skriva komplexa tal på. Så kanske man vill omvandla mellan dem. Och det kan man göra så här.
När vi har ett tal skrivet i kartesisk form och vill övergå till polär form eller exponentform eller potensform, så vill vi ha radien för det här talet, det vill säga absolutbeloppet. Och det får vi på det här viset. Vi tar realdelen, imaginärdelen, var och en i kvadrat, och sen drar vi roten ur. Det här kan vi motivera med Pythagoras sats om vi vill det, om vi tittar på det komplexa talplanet. Kom ihåg här att det är imaginärdelen utan i-komponenten som vi tar i kvadrat. Så det här blir något positivt, inte negativt. Argumentet för att ta den här vinkeln som vi har för polära tal och komplexa tal skriver i polärform eller potensform, kan vi få ut antingen genom att bara trycka in där på vår räknare argumentet för z. På TI 82 så står det angle z istället, och det fungerar fint det också. Om du inte har någon sån funktion så kan du använda trigonometriska funktioner, förmodligen arktangens är den bästa. Och se till då att dubbelkolla kvadranten som du får ut för din vinkel. För att arktangens fungerar inte 100% bra när imaginärdelen är mindre än 1. Så dubbelkolla det. Så, om du har ett tal skrivet i polär form eller i exponentform, så kan du få ut realdelen och imaginärdelen så här. R gånger cosinus V och R gånger sinus V. Det här kan vi se ganska tydligt om vi kollar det komplexa talplanet och tittar på längderna på sidorna för den rätvinkliga triangeln som vi får upp när vi sätter ut ett tal där. Så, det finns också ett skönt samband som ser ut så här. Eulers formel brukar det kallas för. Och det är en identitet bara som är värd att känna till för att den är så häftig. Det är den som gör att vi kan skriva komplexa tal på potensform från första början. Ja. Om man ska räkna med komplexa tal då? Det är faktiskt så att våra räkneregler fungerar alldeles utmärkt. De som vi har använt hittills, och det är lite grann det som är skönt också. Behandla i som en variabel. Så om du har 3i plus 5i så får du 8i och sånt där då. Varje gång du stöter på i upphöjt till 2 så byter du ut emot en minus 1. För i kvadrat definieras som minus 1. Så kommer en del komplexa tal eller imaginära tal då omvandlas tillbaka till reella tal. Om du vill dividera komplexa tal skrivna i kartesisk form så behöver du förlänga bråket med nämnarens komplexa konjugat. Och det tänker jag inte gå in på här vad det betyder, utan du får slå upp det i en bok. Om du gör det så kommer du få ett reellt tal i nämnaren, och då kan vi hantera den här divisionen mycket lättare än vad vi kan annars. Om du använder komplexa tal skrivna i exponentform eller potensform, så kom ihåg det här att vi kan ta vinkeln och lägga till 2pi gånger 1, alltså ett heltal varv extra, och så får vi samma tal fortfarande. Det är speciellt viktigt att komma ihåg när man löser potensekvationer, för då får vi periodiska lösningar, flera lösningar som följer ett visst mönster. Så, då har vi komplexa tal. Vad kan vi göra med dem? Jo, ett antal olika saker. En av de bästa grejerna är att man kan förstå kvantmekanik. Men det ska vi inte göra i den här kursen. Det vi ska göra just nu är att titta närmare på polynom och hur vi kan faktorisera dem och genomföra polynomdivision och sådana saker. Senare i kursen ska vi kolla på differentialekvationer också. De är lite häftigare än polynomdivision, men vi börjar här. Om man börjar med det här påståendet, att ett polynom av grad n, ett kanske 50-grads polynom, kan faktoriseras till 5 första-grads polynom, så kan vi alltså skriva ett polynom, p av z, använder z här för att markera att det kan vara komplexa tal, lika med någon konstant gånger ett första-grads polynom, gånger ett första-grads polynom, gånger ett första-grads polynom. Där de här z1, z2, z3 och så vidare är polynomets nollställen. Nollställen av faktorerna här är väldigt tätt sammanbundna med varandra, och det beskriver faktorsatsen. Om vi har ett nollställe för polynomet p av a, om man har ett nollställe, så är z minus a en faktor i polynomet. Så då finns z minus a någonstans här. Och sätter man sig ner och funderar en stund så upptäcker man att det måste ju vara så här. Allt annat blir jätteknasigt. Och det är ju skönt, det betyder att matten fungerar. Så, ja just det, här har vi faktorsatsen som vi just nämnde. Vad kan man göra med det här då? Jo, man kan genomföra polynomdivision, eller som jag hellre vill kalla det, polynomfaktorisering. Om vi har en, säg, fjärdegradsekvation, eller säg tredjegradsekvation, det är bättre, så vet inte vi i allmänhet hur vi löser dem, och det är lite jobbigt. Det man däremot kan göra då är att faktorisera det här polynomet
om vi har en ekvation, tredjegradspolynom lika med noll, och så är det då tredjegradspolynom till exempel, då kan vi skriva om det som, om vi hittar något nollställe till det här polynomet, så kan vi bryta ut det som en faktor. Och så får vi något annat polynom här kvar som har en lägre grad än det vi började med. Ett steg lägre. Och då kan vi fokusera på att lösa den här Q av x, alltså den här kvoten vi får kvar kanske då. Den ekvationen, Q av x lika med 0. Och då har vi ett andra grads, en andra grads ekvation och de kan vi lösa. Och det är ganska nice. Och då ska vi se, hur kan man räkna ut sånt här då? Om vi har Q av x som på något vis är polynomet vi börjar med, tredje grads polynom, delat med ett första grads polynom. Hur kan vi hitta det här polynomet då? Vi kan börja med att konstatera att det här blir ett andra grads polynom. För gradtalet kommer minska med 1 om vi delar med ett första grads polynom. Delar vi med ett andra grads polynom minskar med 2 och så vidare. Ja, lättaste sättet att hitta Q av x är att ansätta det här. Säg Q av x, vad det nu är för någonting, gånger x minus x0, den här faktorn som vi har hittat med hjälp av ett nollställe, ska bli vårt polynom vi började med. Säg att Q av x är ett allmänt andregradspolynom i det här fallet då. Och sen så multiplicerar ihop med x minus x0. Kolla in de koefficienterna som uppstår, som du får fram där. Jämför med P av x, så kan du identifiera vad de här koefficienterna måste vara. Det är det lättaste sättet. Det finns några andra metoder också, men det här tycker jag är överlägset lättast. Som en bonus för de som vill, överkurs, så kan det ju hända att vi delar med ett polynom som inte råkar vara en faktor i P av x. Vad betyder det och hur ska vi hantera det och sånt där? Ja, om vi har ett polynom delar med ett första grads polynom i det här fallet då, så får vi en kvot och sen får vi en rest delat med den här nämnaren också. Det här kan vi jämföra med att vi tar 7 och delar med 4. Då får vi 1 och resten 3 fjärdedelar. Den här resten kommer att ha lägre grad än nämnaren. Så i vårt fall här kommer vi få ett första grads, vad heter det, nollte grads polynom, det vill säga en konstant här. När vi har ett sånt fall så säger något som heter restsatsen att vi kan få fram den här resten genom att sätta in när x0, vårt nollställe, det vi trodde var ett nollställe men inte är det, i p av x, vårt första polynom som vi startade med. Så får vi fram resten här. Det var det. Snabb repetition av komplexa tal och polynomdivision. Hoppas du hade kul. Om du tycker att det här är roligt eller vill kolla på det igen eller något sånt där, kan du kolla den här länken. Här finns det lite andra saker. Den här videon finns att nå därifrån också och även presentationen i original och sånt där. Det var det. Ha det bra. Vi ses i en annan video. Hej då.